tror det egentligen. Så det är en älg här. Så han bara still. Jag filmar. Yeah, you are very lucky. This is not so many times coming here. Yeah, Ulla can take really well. I like something now. Can see really, really. Then it's who? Fantastiskt, va? Visst var det roligt att se så här nära? Den var inne på vår gård. Var den? En meter från huset. Nej. Det stora fönster vid väckningsväggen. Är det vilket hus bor du i? Det stod som någon meter i fjol. Ja. Titta in. Oj. Och titta här nu. Nu får vi se älgen och den vita anden på samma bild. Ja. Vänta. Spring inte för fort så du skrämmer den bara. Hej Oliver! Är du ute och jagar älg? Ja.